Den lever inte. Ah, den lever visst det. Yo, what up? Och idag är vi... Danska fallen. Jävlar vad lång tid det tog. Jag var tvungen att tänka. Ja, vi är vid Danska fallen, ett naturreservat. Och vi är här för att hon... ska fota. Hon ska ta lite snygga bilder. Så vill ni se bilderna när väl hon har tagit dem och kanske redigerat dem. Eller jag vet inte vad hon ska göra. Så gå in på hennes Instagram. Det står ungefär här någonstans. Evelina Jonasson heter hon där. Nej, Jonasson Evelina. Jaha, Jonasson Evelina till och med. Men det var ju typ 50-50 rätt. Ja. Så vi ska gå här. Det är ganska, ja vad ska man säga? Fridfullt. Ja, jag tänkte säga buskigt, men ja, okej. Okay. Och du fan är skog. Ja, jag vet. Buskigt. Mm. Ja, så vi ska gå till ett vattenfall nu typ. Och sen vet jag inte vad vi ska. Vi ska väl gå en liten promenad och se om vi kan hitta lite coola grejer. Vi får se om jag kan hitta något coolt att filma. Och du får se om du kan hitta något coolt att fota. Jajamän. Och jag har ju också en kamera så jag kan också fota. Oh. till min Instagram. Så gå in och kolla min Instagram. Nej. Vi ska väl fortsätta gå då. Och så får ni följa med på vår lilla utflykt i skogen. Så ni som har sett Wrong Turn. Nej, men håll inte på. Hoppas inte det händer i alla fall. Och så... ni som inte har sett Wrong Turn, kolla inte på det. Kolla på ettan. Wrong Turn 1. För det är den enda som är bra. Alla andra efter den är suger. Okej. Okay. Ja. Jag tror det var den här kvinnan att fortsätta fram. You can hear the water. Jag tänker inte ljuga. Det är svinvarmt i skogen. Jag glömde ju bort att det inte blåser här inne. Så jag hade behövt typ någonting som inte är torrt och varmt. Men jag tror inte ni hör, men man hör vattnet. Så nu ska vi gå till vattnet. Det är jävla fint. Ja, frågan är hur fan vi ska komma tillbaka nu. För jag menar, jag hoppade ju faktiskt där det gick då. Det är hoppa här. Det är Evelina. Aha! Kolla, hon vill ha sitt nya bilder. Snyggt! Går det bra, gumman? Går det bra, min fotograf? Ja, nice! Ja, du är som... vad heter han? Fisken i vattnet. Nej! Han som utforskar skatter och sånt. Indiana Jones! Jajamän! Jaha! Hoppa över stenar och grejer. Duktigt! Men kom här, jag ska visa en cool grej. Gå här. Asså du. För här tror jag du kan få en snygg bild. Kanske. Det är någonting där. Eller? Kan det bli någonting för dig? Mm. Nice. Om jag zoom fotar ska jag se om jag kan hitta lite skatte. Men det där var snyggt. Jag ska se om jag kan fixa en grej. Vad gör du? Jag får ramla. Jaha. Vad är det för något? Vadå? Där. Lever du? Eller någonting? Den lever inte. Ah, den lever visst det! What the fuck? Det är en ål. Jävla hål. Hål som en ål. Ta den älskling. Jag försöker. Aha! Vänta. Tappa den. Nej, sluta. Du håller ju på att dö här. Kolla, vi hittar en ål. Den har skadat sig. Vi måste rädda den, gumman. Vänta, jag ska släppa iväg dig. Simma med dig. Be free.
Be free my friend. Dålig simmare, han har inte tagit sina simkurser. Okej, nu har vi gjort det mesta här. Så jag tycker vi fortsätter framåt. För att det är så sjukt varmt här. Alltså gud, det är så varmt. Jag håller på typ kokar inombords just nu. Det är kaos, verkligen. Men vi ska se om Evelina vill traska vidare. Traska vidare? Det är jättevarmt, verkligen. Och här hade det varit astufft att dyka ju. Jävlar grunt och väldigt mörkt och väldigt läskigt. Men jag tror att Evelina har en väldigt snygg bild här. I alla fall inte utav den här kameran, men för hennes kamera. Får vi se dina bilder? Se om vi kan se någonting. Ja, men det ser väldigt fint ut. Ska du lägga ut det på Instagram? Möjligtvis. Möjligtvis. Oh, den var wobblig. Som fan. Åh, arger. Vi fortsätter uppåt. Se om vi kan hitta någonting coolt. Nu är vi här. Det är ganska fint. Ja, men det är så jävla. Det ligger någonting där. En äckligt. Vad fan är det? Doric invasion. Vad fan är det för något? Jag har ingen aning vad det är. Då ska vi gå tillbaka där vi börjar, eller där vi kommer från härifrån i alla fall. Jag är faktiskt stolt över henne. Hon har börjat liksom lära sig gå på stenar. Men Svein, du kamera, det är fan ändå. Det är bra jobbat. Kolla här, bro. Nice. Nej, det kan ju vara någonting tufft. Ja, nu då. Det är fullt av de här jävla små bäckarna typ. Med halvt stilla vatten där borta och så rinner det borta. Det var varmt. Var är hon? Där borta är hon. Okej, vi måste härifrån. Ja. Det är så varmt. Och orutinerade som vi är så tar vi ju... aldrig med oss vatten. Nej, vi tar aldrig med oss... Ser du? Vattenbrist. Kan inte prata. Så nej, vi måste ha någonting att dricka. Alltså det här är hemskt. Men vi har, eller jag har i alla fall räddat en ål. Eller jag tror i alla fall att jag räddade en ål. Sjukhuset. Ja, ålsjukhuset. Ja, fan, ålsjuk. Ja, men han bara... Eller borde säga ålsjuk. Okej, vi har precis lämnat Evelina. Planen var ju att vi skulle göra någonting efter det här. Men det blev liksom inte någonting. Så jag bestämde mig då för att jag kommer åka från Halmstad. Åka till Åsberg. Jag kommer fatta ihåg vad det heter. Det är i alla fall en timme från Halmstad, lite utanför Varberg. Och så ska vi fiska och så ska vi få upp lax eller någonting. Eller ja. Alltså det var så mycket regler och jag kan inte sånt. Jag läste och läste, jag fattade hälften. Så jag har köpt ett fiskekort nu för under dagen. Så vi åker dit, testade. Får vi upp någonting så får vi upp någonting. Det står någonting, får du en lax eller max lax. Man får tydligen inte fånga så mycket som möjligt i alla fall. Men med vår fisketur så kommer vi inte få någonting. Så jag ska helt enkelt köra en timme nu. Så vi ses sen när vi är framme helt enkelt. Det har hänt någonting här. Ser ut som en motorcyklist har blivit påkörd. Kanske. Okej, det regnar fett mycket. Så har ni kommit så här långt in i videon, så ge den här videon en fet tumme upp. För det här är vad jag gör för er. Jag åker en timme från där jag bor för att fiska i ett vatten jag inte ens känner till. Det kanske inte ens finns någonting här. Då har jag betalat fiskekort och allting helt onödigt. Plus att det sitter en där borta. Han ser ut som en liten militär med sina kläder. Men han kommer antagligen ha mycket varmare än vad jag kommer ha. Och jag vet inte ens var jag ska fiska helt ärligt. Men vi märker vad vi gör. Ut i regnet! Ja, jag har ingen aning var vi ska vara. Han som satt där, han har ju sin plats. Jag vill inte störa han, för han har betalt för den platsen.
Men jag har ingen aning vad vi ska ha. Och jag har ingen aning var man får vara. För jag kan ju gå det hållet. Men jag har ingen aning om man får vara där. Och där borta var ju helt tomt. Så där fanns ingenting. Så jag vet inte vad jag ska. Jaha. Här blir jag bara här. Men det går inte. Fett blöt om mina skor nu. Och bara sitter det vatten här under nu. Jag tror inte det. Man kan gå här. Gitt. Ja, det vill jag stå där. Men vi får helt enkelt köra här. Han har ju bästa platsen där borta. Jag gillar att det där. Varför ska jag behöva stå mitt i buschen för? Kunde vi inte gjort en liten brygga eller någonting här? Det har varit mycket skönare. Tack nu, så nu fick vi den bra platsen, om man säger så. Där man ser lite vad man håller på med. Fy fan vad skönt, jag stod ju där inne någonstans. Usch! Vi kommer inte få någonting här ändå. Men vi testar ändå här. För här ser det lite bättre ut. Plus att man slipper trängas med 3 miljoner buskar. Och det var här han satt. Det syns ju klart och tydligt. Alltså, jag ger snart upp. Jag har sett stora fiskar överallt här. Men jag får fan inte upp någon. Och det börjar bli lite kallt för jag är helt dyngsig nu. Och jag vet inte riktigt, klockan är 8 på kvällen. Jag vet inte riktigt hur länge jag ska vara här. Jag vill ju så gärna få upp en. Det är, en hade räckt så jag bara kan kasta i den igen. För det här är helt sjukt. Det var en precis framför mig. Och nu är det helt dött. Jag har ingen aning. Jag kastar några gånger till och får vi ingenting. Nej. Då får jag nog fan ge upp alltså. Nej, vet ni vad. Det här är sista kastet. Fan. Så jävla tråkigt. Jag vill ju verkligen bara ha en fisk. Det är liksom massa här. Men de här knotten håller på att äta upp mig. Och allt annat smått och gott. Åh, vad jobbigt. Jag ville bara ha en fisk. Det ska finnas massa. Vad är det nu som är på? Så det såg ni? Det är en fisk. Jag ska fan ha den jävla fisken. Sådär, nu ger jag upp. Och jag är så blöt. Alltså jag är i den här liksom bytat färg. Den ska vara i den färgen, inte den. Dyngsur, mina fötter är dyngsura. Så jag kommer väl få typ svamp eller någonting. Nej, jag vet inte, jag vet bara att jag måste hem och duscha och bli varm. För mina fingrar är ju, alltså kolla mina fingrar. Det är ju hemskt alltså. Nej, usch. Så nu drar jag hem. Och jag hoppas ni gillar denna videon. Även för att jag inte fick en fisk. Jävla fisk. För här finns fisk. De gillar bara inte mig. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Fan gjorde vi denna videon? Jag kommer fan inte ihåg vad vi gjorde, men det vet ju ni nu. Så om ni har kommit så här långt i videon, glöm inte bort att gilla klippet. För att det betyder mycket för mig. Åh, herregud. Nej, nu säger jag hejdå. Ha det bäst. Peace out. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Yeah, I fucking